موقع تعمید خواهش میکنم همه ساکت باشین لطفاً. خانوما آقایون ببخشید بس یه دقیقه. Så då frågar jag dig, Ali. Ali, jag ska svara med honom. Vill du följa Jesus och bli en del av hans församling? Vi har ju bara Jesus, vi har varit på att sända till dags och följa Jesus. Amen. På vår mästares befallning och på din egen bekännelse så döper jag dig till Kristus i Faderns, i Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Amen.